För det här med musik, det tror jag är en jätteframtidsgrej, för det här musik kommer mer och mer. Alltså. Jag har hört musik flera gånger nu. Ja då. Jag tror att det här med musiklärare tror jag man ska satsa på, och det är så väldigt invecklat det här med musik, så man bör ju lära sig det. Så jag tror att, ska vi ha en liten genomgång kanske i de vanligaste? Ja. Jag ska nu ha en liten genomsång här av våra vanligaste musikinstrument och visa hur man gör när man grälar på dem och hur det då gråter om dem. Plocka vilja skogsfjord. En av de gamla, stora hästarna spelade ju fiano till exempel. Flåsart var ju en utmärkt pianist, och Ludwig van Beethoven, inte att fördöma, och även Smethoven, även Magnus Bach. Mycket trevliga. Glöm mig bort, det finns trosor. Glöm mig bort. Det är underbart vackra saker man kan göra på gitarr om man bara vill. Och det vill man ju. Vi har ju flera tjusiga. Vi har ju Jan Malmsnös tjusiga felodi till exempel. Den här En stång, en sång för länge, länge sven. Min egen lilla felodi Maria med fräs ska vi inte heller spela idag. För att gå igenom det hela en gång till så fortsätter jag nu över på att tala om alla instrumenten. Samtidigt, vi har ju violen, kraxofonen, pianot, rumpet och allting. Men mitt i allt detta står notskrället. Nu har jag kommit fram till det mest centrala i musikens värld. Här har man sina skrotpapper och de tittar man på så här, så ser man vilken not man ska spela. Om till exempel står D så gör man D, och om det står D så gör man F. Så här. Och viritenten kommer in, han tittar på notskrället, han ser sina skrotpapper där. Han ger häcken åt orkestern att smörja gräla. De smörjar gräla. Han viftar med tarmarna i luften. Blir rufsig i låret så här. Man hör katarren som spelar ram ram rang. Och ett horn som tutar. Eller så här. Och man kan ha till exempel kraxofoner och piano samtidigt. Och gitarren är på gång. Det svänger. Jag har en fiol till hands. Jag stråken rider på drängarna. Det är fantastiskt med muskrik. Det är blunderbart. Jag får dårar i ögonen. Säg inte att muskrik är fult, för det är vackert, tjusigt. Tack för mig. Det var tut för den här sången. Och nu ses vi nästa lektion. Och då ska vi prata om hästar och kor.